Jag ska avgöra vilka linjer som är parallella. Och då är det så här att då Parallella linjer har samma k-värde. Så Det jag får göra är att skriva om de som då inte är skrivna på k-form så att jag kan bestämma k-värdet. Och då får jag skriva om den här B. Eh, vi kan skriva så här. Vi skriver här under. Vi skriver A. Ser ut så här. Y är lika med 2x minus 3. Så det betyder att k-värdet, det är siffran före xet, den är lika med 2. Och sen B. Den är då 3y minus 6x är lika med 0. Då får jag ta och eh, bolla runt de här lite grann så att jag får yet ensamt. Så jag får börja med att addera 6 på båda sidor så får jag 3 stycken y är lika med 6 stycken x. Och sedan dividera med 3 på båda sidor så får du att y är lika med 2x. Och det betyder att k-värdet är lika med 2. Så här så ser jag ju det att k-värdet här är 2 och k värdet här är två. De två linjerna a och b de är parallella med varandra så vi fortsätter här och ser på linjen c. 4y minus 2x plus 4 är lika med 0. och så sen så flyttar jag över de här två så att jag får det här på k-form så jag kan bedöma k-värdet så jag får fyra stycken y lika med om jag tar minus 2x här så måste jag addera 2x på båda sidor. Så då får jag 2x på den sidan. Plus 4. Då får jag ta subtrahera med 4. Subtrahera med 4 så jag får minus 4 där. Sen delar med 4 så får jag y är lika med 2 fjärdedelar. Alltså 0,5x minus 1. Så k-värdet är lika med 0,5 där. så där. Och. Det här betyder att eh, k-värdet inte är lika stort. Så Jag tar en annan färg här och ritar k-värdet 0,5. Och sen då d. Den har k-värdet 0. Eftersom det är ju en konstant term så den är lika stor hela tiden. Så d i eh, är lika med 2. Innebär att k-värdet är 0. Så det är Återigen någon helt annan färg så vi kan ta och... om där blev nästan likadana så vi kan köra den röd då för att visa det att där har vi ytterligare en färg där. Så vilka är då parallella? Så A och B är parallella eftersom de har samma k-värde. Så vi skriver det som svar här. Svar. Linjerna. B är parallella eftersom det har samma K-värde. Eller om man så vill, lutning. Sådär.